Livslopp, Alexander Sannikov. Han höll på faktiskt att få ett litet felskär där, Björn Deli. In i skidstadion och där står då Thomas Alsgaard. Det måste ju vara underbara tankar som far genom huvudet på Alsgaard nu. För nu har ju Sivertsen och Jämne och Deli gjort att jobbet för Alsgaard blir mycket, mycket lättare. Och han kostar väl på sig en liten sport också, Björn Deli. Jajamensan. Här är det full fart fram mot växlingszonen. Och Björn Deli lämnar då över till Alsgaard och Norge leder suverän och kör förstås mot guld. Det blir en defilering, en Eriksgata för Thomas Alsgaard den sista milen. Ännu ingen finländare inne i skidstadion. Norge är så överlägset. Var är finländare? Han var 1.36 efter, uppe vid 8. Han åker väl här bakom och bevakar sin position, medveten om att det finns ingenting att göra åt Norge. Men han är ännu inte inne i skidstadion. Ännu inte. Här kommer han. Där är Räsänen. Och redan nu alltså är han minuten efter. Och då har han hela stadionvarvet att åka innan han ska lämna över till Jari Isometsä. Också det är ju ett bevis på Delis härliga körning på tredje sträckan. Inga andra ser vi till. Isometsä som ska köra sista för Finland har ju varit en liten besvikelse i VM. 14:e, 14:e, 6:e är de tre placeringarna hittills. Isometsä har inte hittat riktig formtopp till dessa mästerskap. Men nu sticker iväg på sista sträckan för Finland. 1:47 efter. Så är det väl ändå mot en silvermedalj. Och just när han åker ut ur stadion så möter han Pichugin som har gått ifrån. Pichugin som nu leder med 40-50 meter. Ni skymtar ju italienaren Piller bakom ryssen här. Och det vi får uppleva just nu är alltså en liten återkomst för en rysk herrskidåkning. Ja. Man har ju trott att de har haft framgångar på junior-VM och så har de haft Prokhorov och Botvinnik som inte får åka eftersom man vill bli österrikisk medborgare. Men ändå så är alltså det ryska laget med nu och slåss om bronsmedaljen. Ja, Ryssland har inför sista sträckan en litet grepp om bronset. Där nu Prokhorov stickväg. Och där också Italien med Fulvio Valdosa. Vi kan nog få en härlig kamp de här två herrarna emellan. Absolut. Var har vi Mogren då? Ja, han har hela kurvan kvar. Vi skymtar honom där borta. Och så har han upploppssträckan kvar. Där är Molle. Och att vänta på i tur att sticka ut står Henrik Forsberg. Men det är väl för långt. Det blir ingen medalj för Sverige idag. Nej, det kommer inte bli någon medalj. Absolut. Alldeles för bra åkare han har fram. Han möter ju betydligt bättre åkare då än vad Torgny Mogren har gjort. Betydligt bättre. Forsberg. I väg där då. Och så dagens sensationslag, Vitryssland, sticker iväg. Som vi ser här. Och den där tv-vinkeln ser man verkligen hur brant det är. Ja, det är otroligt tuff stigning som man har upp från stadionvallen upp till där det vrider runt. Det ser ut att, nu går han kanske inte för fullt Alsgaard, men det ser ju ut
att inte gå så fort när han kommer, men det är en vägvinnande teknik han har. Han åker så oerhört stort och avspänt. Han tar så många meter varje kliv, så det är väldigt stor skillnad mot honom och Issemäter till exempel. Men ändå så är det säkert så att Dahlskog går fortare. Ja, det mest spännande just nu är alltså då bronsmatchen. Vi vet ju hur Prokhorov har öppnat sina lopp tidigare. Ganska lugnt, men med fantastiska avslutningar. Ja. Men det finns en risk för Valbuosa. Han fick rusa och ta 6 sekunder på Prokhorov ganska snabbt ut ur stadion. Och det där kan sätta sig i benen. Men nu har han passerat honom. Nu är det Valbuosa som är först. Men de ser ut att ta det ganska lugnt. Ja, trevlig middagstur på skidor. Tittar ut över publikhavet. Ja, det här blir ju en avvaktande öppning. Väldigt lite tag till innan... Ja, skulle de ana faran bakifrån så finns det kraft och resurser kvar. De var alltså vid växling 2.39 respektive 2.45 efter. Det är nu 3.06-3.07. Och Alsgård, han promenerade fram i täten lite lugnt. Det syns basken med nästan bara norska flaggor. Där borta är 2 japanska. Jag ser 1 finsk. Men jag ser just nu ingen svensk flagga. Jo, där är en som står och viftar med en svensk flagga. När nu Alsgård strax har åkt 5 kilometer. Kanske symbolik i detta. Vad säger herr Mogren? Ja, vad säger Torgny Mogren? Vi ser Thomas Alsgård passera förbi. Vad säger de om Norge? Ja, de är outstanding i Norge. Det var väl ungefär vad vi hade väntat med. Har du sett dem bättre någon gång? Nej, det tror jag inte. Du hade ju ett ganska hyggligt utgångsläge i alla fall. Kontakt med Italien och Ryssland. När kände du att det gick inte att hänga med? Ja, det var nästan direkt. Jag fick kämpa både på platten och upp och ut för att hänga med. Enda gången jag hade bra kontakt med honom var när han låg i motvinden och drog. För då kändes det som det gick lättare för mig. Annars så hade jag fruktansvärt kämpigt. Vi har ju pratat mycket om skidor och problem med skidor och vallning. Har det handlat om glid eller Mogren idag för dig? Det är svårt att säga det. Jag tyckte skidorna inte gick så bra idag, men det kan mycket lika väl vara kroppen som inte fungerar. Men jag borde ha hängt med bättre tycker jag, även om jag har varit trött och seg. Så att jag tror jag fick kämpa lite för mycket. Det är svårt i det här föret att hitta rätt skidpar och rätt struktur. Vallningen tror jag inte är så betydelsefull, utan det är att hitta rätt belag och struktur. Vi hade ju hoppats på den där medaljen, men nu är det en strid mellan Ryssland och Italien. Vad tror du, Prokhorov eller Valbuosa? Då tror jag nog Valbuosa tar det. Ja, ett stalltips upp till er.